Fantastiskt kul att så många kunde komma hit. Ja, det här är ju lite starten på en vidareutveckling av Trysil Bike Arena här uppe på Fageråsen. Den här nya fjällflyten är det sista tillskottet, så vi är väldigt glada för. Och vi försöker ju också göra det här så att man ska koppla ihop det till fjällrundan som är här uppe och som går runt fjället på ett bra sätt. Och att man genom den här produkten kan komma enkelt ner till Gullia och Magic Moose och det som är på andra sidan. Så det blir otroligt kul och härligt att vi har kommit hit och kan öppna upp det här nu. När vi har cyklat igenom stigen nu så är alla välkomna ner till Café Nero på Höjfjällscentret. Så bjuder vi på gratis kaffe, kakao och våfflor till alla. Det är bra.